Sverige skriver tidningarna, nu var pressens man. De skriver blott om Norge och så ofta som de kan. De älskar att slå upp varenda sak till stor rubrik. Om ni vill ha ett smakprov, så vad säger ni om slik? Har du hört vad svensken säger? Det finns icke smör i byn. Och 10 miljoner engelsmän har ramlat ner från skyn. Har du hört vad svensken säger? Biskop Berggrav blir profet. Men om och när och hur och var är det icke någon som vet. Men ännu lever norska tidningar, fast de ej har riktigt samma spridningar. Har du hört vad svensken säger? Ryssen vinna kriget ska. Men vad säger svensken? Visst det vajar hakkors i Moskva. Tingeltangel hästen Troja travar på så gott han kan. Hela vägen ifrån Moskva, en gössing det är han. Jag går på premiären, lägger på mitt bästa smile. Där hälsar jag Karl Gerhard med ett rungande Sieg Heil. Har du hört vad svensken säger? Det finns icke smör i byn. Och 10 miljoner engelsmän har ramlat ner från skyn. Har du hört vad svensken säger? Biskop Berggrav blir profet. Men om och när och hur och var är det icke någon som vet. Nej. Svensken säger, ryssen vinna kriget ska. Men vad säger svensken? Visst det vajar hakkors i Moskva. Har du hört vad svensken säger? Ryssen vinna kriget ska. Men vad säger svensken? Visst det vajar hakkors i Moskva. Men vad säger svensken? Visst det vajar hakkors i Moskva.